sen jag var riktigt liten så har jag alltid älskat att äta. Det tycker jag alltid är den viktigaste faktorn om man ska bli bra på att laga mat. Att man faktiskt njuter av att äta, att man tycker att det är kul. Och det gjorde jag. Jag njöt av att äta och jag njöt även av mat, inte bara på tallriken och i munnen, utan mat i böcker, mat i tv-serier, mat i filmer, mat i musik, mat på målningar. Allting som var på något sätt där mat fanns med, lyste klarare för mig än andra saker. Och han säger, ja, nu vill vi att ni imponerar på oss, att ni ska göra någonting alldeles extraordinärt av det här. Jaha, jag ska göra något alldeles extraordinärt av burktomater, potatis och äpple. Hur ska det gå till liksom? Jag tänkte och jag liksom försökte så här hitta på, vara kreativ och vad kan man göra liksom som är fantastiskt. Och så, det där fick mig liksom bara att känna mig splittrad och förvirrad. Så istället så tog jag taktiken, vad skulle jag vilja ha? Vad skulle jag vilja äta idag av dessa råvaror? Vad är gott? Pannbiff med lök, potatismos. Jätteenkelt. Sånt som serveras på lunchkrogar. Det kanske inte alls duger, men det är vad jag ville ha av det där. Så jag satte igång och lagade min pannbiff. Och det var jätteotäckt och tänkte så här, ja, nu är det kört. Jag är sämst idag. Nu, jag är den första som ryker för att min gräsliga enkla pannbiff var alldeles, alldeles för trist. Men nej, så var det inte. Utan då fick det komma fram tre personer till och så var vi bäst. Vi var bäst den dagen. Min lilla pannbiff. Och den läxan, jag lärde mig då, att aldrig byta idé och försöka göra som någon annan eller titta för mycket på någon annans uttryck. Den var jätteviktig. Den var väldigt viktig. Den var väldigt viktig för tävlingens skull. Att alltid hålla mig till min egen känsla, mitt eget uttryck. Och för då blev det ju liksom genuint, det blev harmoniskt och liksom rätt. Men det är också en läxa som på något sätt har följt mig i allting annat jag gör senare. Att man kan liksom inte göra saker på ett annat sätt än som sig själv. Vi tittar på ett antal små maränger. Och i dessa tänkte jag stoppa i lite lime och passionskörd som jag har förberett liksom innan det här, eftersom att vi allihopa är med i tv. Just. Eftersom det här är tv så har jag förberett. Nej. Lime och passionskörd och grädde och lite physalis och kiwi som dekor. För att det ska se lite så härligt vårigt ut. Mm. Orange och grönt och tjusigt. Vanligtvis när jag gör de här små så brukar jag ha jordgubbar också. Men de jordgubbar som finns nu, de är ju helt och hållet utanför säsong och smakar absolut ingenting. Och det ska man bara inte använda, för det är äckligt. Tinade hallon skulle funka utmärkt till exempel. Och nu var du då färdig med körden och då kommer det, är det grädde här? Det är då grädde. Fantastiskt. Den är en liten smula rinnig, så det kommer att bli så lite roligt när man äter dem sen. Mm-hmm. För mig är husmanskost är rötter. Det är trygghet. Det säger någonting om mitt ursprung. Så att även om jag, menar, jag älskar massvis med exotisk mat. Som jag sa till en dam som kom fram här, att jag har en tendens att häva i färsk koriander i nästan allting. För jag tycker det är så underbart. Jag älskar vietnamesisk mat, jag älskar nordafrikansk mat, jag älskar thailändsk mat. Men den svenska husmanskosten och även den centraleuropeiska rustika husmanskosten. Det är liksom smaker som... Sådär, här var jag. Det var här jag var. Här är mitt ursprung. Det är liksom som att ta fram gosenallen. För nu har vi ju etablerat det faktum då att du inte egentligen är en receptmänniska. Nej. Hur svårt var det för dig att faktiskt göra om de här till faktiska recept? Det var faktiskt inte så svårt, ska jag säga. För att, eller det är ju andra kokboken då. Första kokboken så var det väl liksom första gången jag skrev ner någon större mängd recept sådär. Mm. Och då sitter ju mycket i fingrarna liksom för mig. Men då fick jag helt enkelt bara laga dem och se hur, det där som jag tar i fingrarna, hur mycket blev det? Och mäta upp det. Mm. Och göra om det till teskedar och matskedar. Så att det var ju liksom en teknikfråga att ställa sig och testa. Jag står och kladdar på din bok här. Visst, den är mjuk och skön. Den, är så här, den har liksom ett sammetslent skikt liksom på sig. Det, är min, ja, det måste ha varit min fantastiska förläggare som tyckte att den skulle vara liksom kramvänlig. Den där kan man bläddra lite grann i, och är det så att man vill köpa den så kan man också få den signerad av Det kan man få.
Då säger vi som så här, det finns mer av de här kvar och jag kanske plockar undan en till och, som av en händelse. Det är bra. Och så tycker jag då att kom fram och titta lite grann i boken, prata lite grann med Sigrid och dela lite mattips med varandra. Och en stor applåd till Sigrid Barani. Tusen tack för att du kom hit. Tack snälla. Tackar.